Hon är bedårande och så lik Rosa. Spinell, ja... Steven, eftersom jorden är så äcklig, kan vi ta med oss Spinell tillbaka till Homeworld och så kan du vara kvar här. Riktigt! Va? Kom bo med oss i palatset. Du kan stanna för evigt. Vi ber. Vi ber. Vi ber. Vi vill ge dig kärlek. Kom bo med oss i palatset. Du kan stanna för evigt. Vi ber. Vi ber. Vi ber. Vi vill ge dig kärlek. Du är inte hon. Du vet att vi älskar henne. Och när vi ser dig ser vi henne. Tror att du orkar med dem? De är inte direkt lätta att komma överens med. Idag, just här, just nu finns kärleken. Jag har redan hittat någon. Vi vill ge dig kärlek. Idag, just här, just nu. Du kan stanna för er. Finns kärleken. Vi ber. Vi har redan hittat någon. Vi vill ge dig kärlek. Jag är inte hon ändå. Vi hör ihop. Ni vet att jag älskar henne. Och när jag ser er ser jag henne. Idag, just här, just nu finns kärleken. Jag har redan.